Och då har vi fått detta klartecken. Det handlar om Almtuna mot Tingsryd. Det är två lag som verkligen skulle må bra av en seger när de drabbas hemma denna onsdagskväll. Spanar vi nyfiket efter vilket lag som ska få den bästa starten. Ruskanen ska jaga mot Blomgren. Skicka in den framför och Blomgren hinner tillbaka. Klarar han returen också? Är det gör han inte. Det 1-0 för Tingsryd. Hugo Frilén. Men efterföljande retur grejer han inte från Frilén. Ja, Hellerstedt med den första möjligheten där efter Frilén. Som behärskat vänder runt och slår in sin backhand. Klint var spelbar för en kort stund. Har också gått om tid på sig när han levererar till Kandegård som står för en fin dragning. Och så Klint för kvittering! Ja, vilken passning från Kandegård. Det är till Klint. Och det är Almtuna som kvitterar. Ja. Där kommer pucken ner från Prus. Där är det fina dragningar från Kandegård. Det är mycket fin individuell prestation. Eltonius har liksom hamnat i det läget. William Prus. Formationen som vaskade fram kvitteringen inne på isen. Prus fylls på här från backpositionen. Det är Lerebäck. Räddning från Eltonius. Rakt ut då till Aronsson. Kandegård. Ja, jättemycket isutrymme här. Aronsson. Ah, bra passning. Och pucken i mål. Det är alltså Klint igen. Ja, vilken hjälteformation det här kan visa sig vara i tredje perioden för Almtuna som har väntat. Det är Anton Klint. Aronsson som flyttar upp från sin vänster position här. Kandegård som tar ansvar när Aronsson är högt uppe. Klint som, eller är lite snabb, inte får den bästa träffen. Men den duger. Fastnar pucken dessutom i den där snöhögen i anslutning till gästernas bås. Och pucken går då mot den öppna kassen för ett 3-1 mål. Och med 32 sekunder kvar går det nog att slå fast att det stänger det hela. Ja, Almtuna står för upphämtning, vändning. Kommer att blocka 3 poäng. 3 viktiga sådana. Ekmark med balans. För en reducering. Så blir inte fallet. Karlström istället. Vad klockar han in på nu? Väl summerar den här matchen i istid. Hur som helst kommer han och Almtuna efter vändning i tredje perioden